Jerker Lysell tar äntligen sin VM-medalj, hur känns det? Ja, men nu kanske det släpper nästa år och kan slappna av och fokusera på guld nästa gång. Så att, det var skönt. Träningsbakgrunden jag har är så jävla dålig, så att, det är lite surt att inte ha det lite extra, men det var ett rent lopp och jag känner hade stenkoll hela vägen och gjorde inga misstag egentligen. Och jag är lite förvånad att det inte var, jag är lite förvånad att jag hade som fart som jag hade liksom. Och, för det var som sagt väldigt lätt och grejer, så jag trodde liksom inte att, jag visste att det blev tajt och jag tänkte det när jag kom i trädet på slutet, fan, det låter som att jag ligger precis utanför. Och, men det var väldigt bra rop efter vägen och kände att jag hade en hyfsad bra spurt, så att kanske tog det där, jag vet inte.